Det finns människor som inte verkar vilja ändra på sina vanor oavsett vad. Jag tänker bland annat på Coops senaste reklam om att vi bör äta mer vegetariskt. Kära köttbit. Ett väldigt vågat initiativ av Coop som förmodligen anade att de skulle få en hel del negativ respons från människor som av olika anledningar tycker vi bör äta kött. Många av argumenten som används kan vara sjukt bizarra, och i detta fallet var det ett argument som lös igenom som mest. Vi har hört det förut och vi kommer höra det om och om igen. Och det är alltså argumentet att det inte spelar en stor roll vad det är som produceras, utan snarare transporten av maten som skapar mest växthusgasutsläpp. Närproducerat anses vara nyckeln till en mer miljövänlig matproduktion. Och detta är enligt mig att inte tänka längre än näsan räcker. Det låter bra, men det stämmer inte. Låt oss prata lite om det, med lite statistik för en gångs skull. Detta har jag plockat från Sveriges lantbruksuniversitet. Per kalori så skapar bananer transporterade från andra sidan jorden hälften så mycket koldioxidutsläpp som det miljövänligaste köttet producerat i Sverige, alltså kyckling och fisk. Fläskkött orsakar 20 gånger mer koldioxidutsläpp som potatis. Och om man jämför soja med biffen, 65 gånger mer koldioxidutsläpp från biffen. Varför orsakar djurprodukter så mycket koldioxidutsläpp? Vad som är gemensamt för alla djur är att de behöver äta. Och av det kilo kött du köpt från affären kan det ha gått åt mellan 2 och 10 kilo foder eller mer. Skog är väldigt effektivt på att binda koldioxid, men den skövlas för att ge plats åt dessa kopiösa mängder spannmål och baljväxter som sedan ges till kor, grisar och höns. Och av dessa otroliga mängder mat blir det otroliga mängder avföring, vilket inte stannar på farmen utan följer med vattendrag ut i våra hav och skapar algblomningar och döda havszoner. Djurproduktionen orsakar miljöförstörelse, och närproducerat, ekologiskt, humant framtaget kött kan inte vara lösningen. Låt oss ta nötkött som exempel. När kor metaboliserar det de äter skapas metan och lustgas, vilket är växthusgaser som har flera gånger starkare växthuseffekt än koldioxid. Det spelar alltså ingen roll om biffen du köper kommer från Argentina eller Småland, är ekologisk eller biodynamisk, kommer från en glad eller ledsen ko. Problemet ligger i att den kom från en ko som i de oerhörda mängder som existerar idag rapar, fiser och bajsar sönder vår planet, bokstavligen. En ko som betat på gröna ängar, vuxit långsamt och slaktat sent i livet har alltså hunnit producera flera gånger mer växthusgaser via sin matsmältning än en ko som levt i en fabrik. Industrier strävar hela tiden mot effektivisering. Så lite resurser som möjligt används, alltså så lite vatten och mat som möjligt, så lite land som möjligt, och djuret slaktas så snart som möjligt. Det innebär en oerhörd påfrestning på djuret, men mindre på miljön. Så man kan välja att antingen äta kött från kor som orsakar miljöförstörelse, eller från kor som levt ett uselt liv. Jag föredrar att inte äta kött överhuvudtaget, för jag vet också att varken human eller miljövänlig köttproduktion existerar. Kan vi bibehålla en hållbar matproduktion med 90 miljoner landdjur slaktade varje år i Sverige? Knappast. Vi måste sluta med djuruppfödningen, vi måste sluta stödja dessa industrier, och det gör vi genom att sluta äta djur.